Dagens budskap. Ät hela blomkålen, kära du. Hela blomkålen är jättegod och väldigt ätbar. Finhacka blomkålsblasten. Blasten påminner mig i konsistens lite om salladskål, men smaken är godare och mildare, mer som spenat. Ta tillvara på roten genom att skära den i mindre bitar. Jag var den som inte för så länge sedan slängde blasten på blomkålen, men inte nu längre. Just det, till grytan. Idag bjuder jag på en kikärtscurry med blomkål och kokosmjölk. Grytan serveras med buljongkokt bulgur och toppas med saltade jordnötter. Och skippa inte jordnötterna, det lyfter verkligen denna rätt. Jag hoppas att jag med denna värmande höstgryta kan inspirera dig till ett minskat matsvinn. Blomkål är ju säsong nu, så passa på att köpa svensk färsk blomkål. Ytterligare ett tips. Det här är mina favoritjordnötter och de köper jag på Lidl. Älskar skedmat och skålmat.